Torben. Benny Borg kallar de mig för. Torbjörn. Skolan kallar mig för Benny Borg. Så. Du läste mig om honom i bussen var bättre. Det var möjligt. Jag kommer inte ihåg det. Länge sedan jag läste bussen. Nej, det är farligt. Vad ska du stå där? Vad är det som vagn? Vad är det?